Välkomna till ett nytt seminarium i Vårdklockans kyrka i Almedalen i Visby. Och vi sänder direkt idag också. Ni är varmt välkomna till ett seminarium som handlar om socialt arbete, diakoni och politik. Och med en rad spännande gäster. Och idag är det Ekumeniakyrkan och Hela människan som samarrangerar. Om ni ser det här i efterhand går det också jättebra på Ekumeniakyrkans hemsida. Och ser ni live så är ni precis lika välkomna. Nu kör vi igång. God morgon allihopa och varmt välkomna till seminarium här i Vårdklockans kyrka. Det känns som det är en lugnare dag idag när man gick hit. Och lite högre luft, det känns skönt tycker jag. Idag så är rubriken för det här seminariet Hästkött till hemlösa, men sen då? Och det som det här seminariet kommer att handla om, det är från välgörenhet till långsiktig förändring. Samtal om diakoni, socialt arbete och politik med fokus på kyrkans roll. Det ska bli jättespännande tycker vi. Jag heter Inga Johansson och är samordnare för kyrka och samhälle på Ekumeniakyrkan. Och det är andra året som vi är med här i Almedalen. Förra året så hade vi arbetsnamnet Gemensam framtid, men nu har vi fått ett namn och det känns ju väldigt bra. Och det är alltså bildarsamfunden, Missionskyrkan, Baptistsamfundet och Metodistkyrkan i Sverige som har bildat den här nya kyrkan. Och idag så är vi arrangörer tillsammans med Hela människan och Frank Åkerman från sociala missionen, Hela människan. Ska presentera Hela människan lite närmare här. Jag vill bara påminna er om att vi också har fler seminarier här i Vårdklockans kyrka under dagen. Och om ni har den här broschyren så kan ni läsa. Det är nästa seminarium börjar 12:00. Det är ett lunchseminarium som vi har tillsammans med Kristna Fredsrörelsen och Internationella Kvinnoförbundet för fred och frihet. Och då är det ett helt annat tema. Då är det krigsrapportering eller fredsjournalistik som det kommer att handla om. Och nu Frank, varsågod. Berätta lite för oss om Hela människan. Ja, Hela människan som namn har vi haft i ungefär 20 år. Tidigare hette det Kristna samfundets nykterhetsrörelse och andra förknippar det också med RIA. Hela människan finns på ungefär 90 platser i landet och det är antingen stora eller små enheter. Riksenheten som vi representerar här har 14 kyrkor, samfund och några kristna organisationer som huvudmän. Och Ekumeniakyrkan är en av våra huvudmän som vi har. Som beslutar om den verksamhet och den verksamhetsplan som vi arbetar efter. Vårt stora arbete runt om i landet, det är människor som är inne i aktivt missbruk. Som erbjuds ett vardagsrum dit man kan komma. Få stöd och hjälp på olika sätt. Allt ifrån praktiskt med mat, tvätta kläder. Men också att följa med till socialtjänsten. Att vara ett extra öra och ibland vara förespråkare för någon. Vi har arbetat många år inom det område som heter Glömda barnen med stöd till missbrukande barn, alltså missbrukande föräldrars barn. Och vi har nu under en tid här aktivt arbetat också med att arbeta med vuxna glömda barn, alltså ungefär 1 miljon personer i Sverige som har vuxit upp i missbrukarhem men som idag är vuxna. Vi har arbetsprojekt, lite varstans, second hand butiker. Det är en stor bredd av olika arbetsformer som vi arbetar i. Och det är inte det vi främst ska tala om, utan det är ju innehållet i det här temat, seminariet som är viktigt. Men för att ni ska få med det något så finns det nere vid entrén, de här foldrarna och en del annat. Välkomna att ta del av det vi kan erbjuda. Jag vill också säga att det finns fika här nere som ni får ta när ni vill här
dryck och kaffe och te och sånt där. Och den här seminariet webbsänds också på ekumeniakyrkan.se. Nu David Berglund, varmt välkommen. Du är vår moderator idag. Vi ger David en applåd här. Tack så jättemycket. Man vet aldrig om det är något att applådera, så det är bäst att göra i början. Vi hade, Inga nämnde seminarierna som är vidare här idag. Igår så hade vi ett samtal här om politikens mål och meningen med livet. Och då var bland annat jesuitpater Ulf Jonsson med. Han berättade att han har en favoritfilosof, Jürgen Habermas. Det handlade lite grann om Habermas. Och den filosof har sagt ungefär så här, att det räcker inte med majoritetsbeslut, utan alla måste få en chans att vara med i samtalet. Alla måste få ha en chans att vara med i samtalet. Och det kan vara en tanke inför det här samtalet, tänker jag också. Jag bor i Stockholm. Jag cyklar ofta på Götgatan. Det är livsfarligt, men jag gör det. Och så kommer man till en sträcka där det är gågata. Man får cykla, men man får cykla långsamt och försiktigt, för det är på fotgängarens villkor. Inte minst där så är det ganska ofta folk med jackor som går och samlar in namnunderskrifter eller pengalöften. Och så på andra ställen på väg till mitt jobb så sitter ofta någon och räcker ut en hand för att få ett bidrag till sin dagliga överlevnad på något vis. Och när jag kommer hem så ringer någon upp mig för att jag ska öka mitt autogiro. Och så är det någon gala på kvällen på tv som också ska samla in pengar till någonting. Och så kan jag köpa en postkodslott och hjälpa till lite där också. Och kanske vinna rejält på kuppen. Det där är en bild av hur det kan se ut vad det gäller just välgörenhet eller långsiktigt arbete. Och frågan är, tänker jag, vad gör det här med mig? På gott och ont. Gör det engagemang när jag möter alla de här behoven? Väldigt tydligt uttryckta. Eller gör det något annat? Gör det under- och överordning? Vad gör det med vilka vägar pengarna i vårt samhälle som behövs till de som är i en utsatt situation? Vilka vägar de tar? Vad spelar det för roll för de som arbetar med det sociala arbetet, med diakonin inom kyrkan till exempel? Det här är inte alls hela våra tema, men jag vill göra det som inledning. Och som tur är så är det inte jag som ska föra samtalet, utan det har vi ett helt gäng mycket bra människor som ska göra åt oss. Så jag tänkte välkomna dem fram en och en. Och först vill jag att ni välkomnar Magnus Helmner. Magnus är föreningskonsulent, heter det va? På Ny Gemenskap i Stockholm. Har vi ljud på honom? Hörs du, tycker du? Ja. Ta en annan så länge i alla fall. Där har vi ljud. Vad betyder att du är föreningskonsulent? Det vet jag inte. Det är nog ingen som vet egentligen. Det är ett namn på min tjänst. När jag anställdes av föreningen Ny Gemenskap så var vi 2003 så var vi, jag var den fjärde anställde. Då hade vi precis startat ett korttidsboende och vi var samtidigt det mest besökta stället för hemlösa. Vi var fyra anställda då, nu är vi ganska många fler. Jag har jobbat i vårt stödboende och jag var föreningsassistent. Men sen fick jag vara med och dra igång Jul i Gemenskap som är ett stort samarbete kring julen. Och har i och med det också fått chansen att jobba tillsammans med församlingar. Hjälpa till när olika församlingar har öppnat luncher för hemlösa och sådär. Du är verksamhetsutvecklare lite grann där. Ja, det kan man kalla det. Det låter fint. Och Ny Gemenskap har funnits sedan 1968 och formulerar sig som att man startade som en vision om ett annorlunda samhälle. Mm. En gemenskap där ingen åsidosätts, där alla accepteras, ingen kallas avvikande.
Och så är du artist också. Ja. Du kom igår. Ja. Hit går kväll. Har du hört något om Almedalsveckan hemma i Stockholm? Jag tycker ju Facebook är ju, där hör man väldigt mycket. Jag vet inte om det är att jag har vänner som är här, men jag tycker det verkar som att det hörs mer än någonsin. Mm. Du är mycket välkommen. Vi ska prata vidare, inte minst utifrån de erfarenheter som bland annat du har här från ditt arbete. Men nu vill jag att Sofia Kamnerin kommer fram. Välkommen. Sofia är biträdande kyrkoledare i Ekumeniakyrkan. Och du är pastor och forskare, fast inte just nu precis kanske. Och har sysslat mycket med begreppet försoning, eller hur? Ja. Kan man med en mening beskriva vad du säger, vad du vill säga om försoningen i kristen tro? Det här är en taskig fråga, jag vet. Speciellt den här en mening. Ja, eller två. Att om man anser att allting är som det ska eller borde, då behövs ingen försoning. Men om man inte anser att allt är som det ska eller borde, då behövs försoning. Och jag påstår att försoning behövs. Så att det var en mening. Det var faktiskt en mening. Mm. Tack. Ett begrepp till. Får jag fråga om det? Ja, det var bra. Jag tänker att när vi pratar socialt arbete och pratar kyrka, då är ett begrepp som diakoni viktigt. Hur ska man definiera diakoni? Vad betyder det egentligen? Ett av kyrkans tre ben är i alla fall ett sätt för mig att definiera det. Och att tjäna sin nästa är ett annat svar. Diakoni, tjänande. Sen är det klart att man kan säga socialt arbete, kyrkans sociala åtagande, engagemang för förändring, befrielse, upprättelse. Att se hela människan, att se hela perspektivet överhuvudtaget. Ja, vi kan gräva mer i det också. Tack så jättemycket. Och välkommen fram Roger Mogert. Roger är oppositionsborgarråd i Stockholms stad. Du är född och uppväxt i Stockholm, eller hur? Absolut. Hagsätra. Stämmer bra. Ja. Och som jag har förstått, engagerad i de här frågorna om socialt arbete. Jag har läst någonstans att du sa så här: mina tre döttrar växer upp i ett Stockholm och ett Sverige där vi som helhet är rikare, men där många kurvor pekar åt fel håll. Där tron på det gemensamma är allt svagare och där udden riktas neråt mot dem som inte har. Januari 2012 så skrev du att, eller gick ut med ett utspel om att vi måste räkna de hemlösa i Stockholm. Gjordes det? Det kändes ju nästan fånigt, men det var så att vi i Stockholm räknade inte de hemlösa som kom från andra länder. Helt enkelt. Vilket gjorde att i statistiken så stod det att det blev färre hemlösa i Stockholm. Men vi som gick på gatan kunde se hur det praktiskt taget blev fler för varje dag. Lite som du sa, om du gick efter Götgatan eller Sveavägen så märkte man hur den sociala nöden nästan exploderade i vår stad. Och kommunens offentliga svar var nej, de finns inte. Så därifrån kom det, vad ska man säga, lätt absurda kravet att det vore bra att räkna alla. Mm. Och nu har man gjort ett försök i alla fall. Man kom fram till att det var väldigt svårt att räkna. Men man har gjort ett försök. Så vi vet inte hur många det är? Det ska man välja de som har den bästa bilden, skulle jag säga, är frivilligorganisationerna. Det är kyrkor, det är ny gemenskap. Det är den typen av organisationer som har den bästa bilden av hur det ser ut i Stockholm idag. Mm. Tack så mycket. Ann Pålsson. Jag ska be er att hålla mikrofonerna nära munnen när ni pratar också. Så blir det lättare att få ett bra ljud. Ann Pålsson. Välkommen jättemycket. Du har åkt hit från Helsingborg. Stämmer. Och där jobbar du som föreståndare på Hela Människan, eller RIA, eller vad heter det? RIA Hela Människan kallar vi det. RIA Hela Människan heter det. I Helsingborg. Stämmer.
Men där, innan det så har du jobbat inom socialtjänst och inom vård på det sättet. Ja, deras boende. Inom boende, just det. Och så har du kommit över till frivilligorganisationssidan. Yes. Är det så det känns att det är en annan sida? Ja, gör det, verkligen. Vad är skillnaden? Skillnaden är ju att du har ju en helt annan öppenhet med gästerna som vi kallar dem hos oss idag. Du får en helt andra samtal. En öppenhet, och de är ärliga och känner sig trygga hos oss på ett helt annat sätt. De behöver ju inte ljuga eller ställa in sig hos oss. För att ni inte är myndighet? Vi är ingen myndighet. Men ni samarbetar mycket med myndigheter? Vi har ett jättestort samarbete i Helsingborg med många myndigheter. Intressant, det ska vi också titta mycket mer på förstås. Men först fram då, den sista och femte paneldeltagaren Peter Örn. Välkomna också honom med en applåd. Sen ska vi inte applådera Peter. Peter är rådgivare och konsult numera i frågor om ledarskapsutveckling och i samhällsfrågor. Ganska brett, eller hur? Ja, det är mycket brett. Du har jobbat med politik innan i Folkpartiet. Du har varit chef på Röda Korset och Sveriges Radio, Riksteatern. Ja, och jag är bred om magen också. Du har skaffat dig erfarenhet, tänkte jag säga, men du tänkte på något annat. Och så har du jobbat med att åstadkomma en överenskommelse mellan stat och kommuner och landsting och ideell sektor. Ja, sociala. Och det var ett av de mer, ja, det var ett enastående spännande jobb som jag fick möjlighet att göra under några år från 2007 och framåt, som handlade om att i dialog med ett hundratal idéburna eller ideella organisationer och företrädare för staten, regeringen och SKL, Sveriges kommun och landsting, komma fram till en överenskommelse om vikten av idéburna organisationer och vad de kan åstadkomma i vårt samhälle. Mm. Och att de organisationerna alltid måste mötas med respekt och med respekt för deras oberoende när de ska formulera vad de är till för. De ska inte gå i kommunernas eller statens ledband, utan oberoendet är väldigt viktigt. Du har varit med på några andra. Jag är nyfiken bara på det du gör också innan vi startar ordentligt med temat här. I onsdag så var du med på ett seminarium som heter Europa för alla eller bara för vissa. Jag vet ju att det är ju inte så, vi kommer kanske inte komma fram till en slutlig slutsats i det här samtalet heller, men man undrar ju ändå vad slutsatsen blev. Är det för alla eller för vissa? Europa. Jag vet inte om vi landade i den slutsatsen, men det var som Roger inledde med att säga här, att vi ser ju med egna ögon att våra städ, bilden i vår stad håller på att förändras. Den tiggaren eller tiggerskan som vi möter i snart sagt varje gathörn är ju bilden av en rörelse i vårt Europa, att utsatta människor i misär sköljs upp i vårt land för att be om hjälp och få pengar att skicka hem till sitt hemland. Och de första som upptäcker detta är statsmissionerna. Mm. Eller i varje fall de första som väljer att vi ska göra någonting åt det. Och så skapar de en verksamhet som de kallar Crossroads, som innebär att vi ska stödja människor i deras sociala och mänskliga rättigheter. Mm. Och vi ska också ge dem en dusch och möjlighet att duscha och mat för dagen. Kanske på deras väg. Mm. Men Roger hade en väldigt viktig poäng i det. Att organisationerna är de som hör och ser snabbare än någon annan, därför att man är så nära verkligheten. Eller är i den. Ja. Jag tror att det är ett tema vi kommer att komma tillbaka till. Nu är det så här att panelen har, som nu äntligen är samlad och vi har fått känna dem lite på pulsen, har fått i uppdrag att säga någonting ganska kort om, utifrån temat, var och en. Och jag tror vi går i samma ordning, så att Magnus får börja här. Och efter det så ska vi prata ganska fritt med varandra. Vi kommer att kunna släppa in frågor från er som är här. Och vi har ganska gott om tid. Vi får se hur länge vi håller på. Men Magnus, börja du. Om jag då är en av de här som är nära verkligheten, så tycker jag att de här frågorna är alldeles för stora för mig att förstå mig på. Egentligen. Jag bävar varje gång jag möter de här orden kring välgörenhet, bestående förändring. Vad är det som egentligen gör skillnad? Jag tänker kring mitt eget arbete, kring mig som person,
Det är otroligt utmanande varje dag, tycker jag. Och det enda som gör mig riktigt förfärad är när det finns, när någon säger sig veta hur det ska gå till ungefär. En väldigt viktig sak i allt som jag har jobbat med och som jag tycker blir, ja, det blir bara viktigare och viktigare varje dag. Det är ett motto som julgemenskapssamarbetet har haft, och det är gästen i fokus. Det är det som har förenat Stadsmission och Missionskyrka och andra hjälporganisationer. Att vi kan arrangera någonting tillsammans. Det är någonting som varje frivillig, oavsett vad man har för utgångspunkt, kan haka på. Och det är någonting som gör gästen väl. De här samtalen och allt arbete som görs handlar ju om de här tredje personerna. Hur når vi dem och vad möter vi dem med? Och jag tror att så länge man har det fokuset så blir det aldrig välgörenhet på ett allmose sätt som är kränkande och nedvärderande. Om man möter människor och försöker ta in och försöker vara sig själv, så tror jag att man kommer långt. Så tänker jag kring samarbeten också. Jag finns i ett samarbete nu i Stockholm där det är Immanuelskyrkan, Sankt Johannes församling och Korskyrkan som samarbetar med Ny gemenskap kring ett café. Och där var en av de första sakerna när vi gjorde en projektplan för det här. Hur ska vi jobba? För vi är ganska olika och sådär. Det var att vi kom fram till att hela samarbetet ska bygga på att vi hjälper varandra att vara olika. Så olika som möjligt. Ungefär som en bra relation. Att man ska inte bli mer lik varandra utan mer olik varandra. Jag tror att det är det som skapar långsiktiga förändringar. För om man möter varandra, låter varandra vara olika, uppmuntrar varandra i det som är, då skapas relationer. Och det är det enda som hjälper, både på kort och lång sikt. Sen är det fantastiskt utmanande med européerna som sköljer upp. Det har varit otroligt svårt i ett lokalt arbete för hemlösa att möta stora grupper som kommer in, inte pratar med oss utan som bara vill ha mat och gå vidare. Det stämmer inte alls med vår bild av vad vi ska göra, att vi ska möta dem som personer. Och jag tror inte frivilligrörelserna riktigt är där, att vi vet hur vi ska jobba med de här grupperna. Men däremot så tror jag hela tiden att man får komma tillbaka till att se människan. När vi får ett samhälle där det blir ansiktslöst tiggeri, då skräms jag. Det är en utveckling som jag inte vill att mina barn till exempel ska växa upp i. Att det är personer man inte pratar med utan man bara ser som någon slags tredjeklassens individer. Jag tror att vi hela tiden måste kämpa för att det är individer. Se varandra i ögonen. Kanske låter lite naivt, men jag jobbar ju lokalt. Så olika som möjligt ska man fortsätta vara, säger du, när man samarbetar. Hänger det på, eller alltså, jag föreställer mig att det blir viktigt då ändå med vilka maktrelationer man har mellan sig, så att säga. Vem? Ja, det kan, fast jag tänker väl att man försöker spränga fältet genom att ha den där utgångspunkten och dessutom att betona att det är gästen som gäller. Det är jättefint om du får ha din logga med på affischen när vi gör det här, men det viktigaste är ju faktiskt att gästen mår bra. För det är ju det som du och din organisation brinner för, om du ska vara med och hjälpa till att förändra samhället. Så att flytta fokus lite grann från den interna organisationen och tycka att det är kul, gilla läget med att vi har lite olika. Så lite makt och prestige som möjligt, tycker jag. Tack. Sofia. Jag vill presentera några påståenden som input. Och det är möjligt att man kan tycka att de här påståendena är lite för universalistiska i en, om man har en postmodern tolkningsram. Men jag tror på vissa allmänna sanningar och tror att de kan beaktas.
Tro är handling. Det innebär exempelvis att påståendet "jag vill bli kristen" kan besvaras med "okej, kom med, följ med ut, här får du en termos, här får du lite kaffe och bullar, du kan följa med ut och dela det med stadens hemlösa". Så svarade en av prästerna i Klara kyrka i Stockholm, en som just vill bli kristen. För den kristna kärlekstanken är alltid konkret, kroppslig. Att älska sin medmänniska är inte tomma ord. Det handlar om att ge mat till den som hungrar och kläder till den som fryser. Jesus visade alltid ett företräde för de fattiga, vilket är väldigt utmanande inom befrielseteologin, den sydamerikanska teologin, så har man talat om ett företräde för de fattiga, ett preferential option for the poor. Jag tror att vi alla människor delar detta grundvillkor, att vi är ändliga, att vi är rädda för vår egen dödlighet, vår begränsning, och det i sig föder bland annat egoism, girighet, att man har ett behov av att ta för sig på den andres bekostnad. Men jag tror också att vi människor har en universell förmåga att överskrida vår begränsning och faktiskt knyta an till andra. Jag tror på vår förmåga att visa kärlek och bygga gemenskaper som överskrider den här egoismen. Ja, synden är universell, alltså den här förmågan att, eller tendensen att ständigt bli egoistisk och överskrida begränsning, den är universell. Men människor som i maktpositioner utnyttjar dem med mindre makt har större skuld. Kyrkan är Guds svar på ondskan. Kyrkan bär ett försoningens ämbete, på tal om försoning. Och kyrkan är koinonia, martyria och diakonia. Två saker till. Civilsamhället, tänker jag, inte är en sfär, liksom en separat sfär mellan det offentliga och det privata, utan snarare är samhället. Det är där vi formar våra liv. Och självklart är kyrkan en del av det. Och civilsamhället är inte en gång för alla givet, utan det är en process och någonting vi får fortsätta att bygga tillsammans, så att säga. Kyrkan som en del av civilsamhället ska självklart ta sitt ansvar, arbeta i linje med överenskommelsen som vi hörde här innan, och tillsammans med andra. Tack. Tack. Du sa tre grekiska ord där ganska sent. Ja. Och ett av dem har du redan rätt ut. Kan du bara definiera de andra? Koinonia. Ja, det är martyria betyder egentligen den profetiska uppgiften, att berätta, att vittna om, att i ord förkunna. Diakonia är ju kärlekens tjänst i handling. Och koinonia, gemenskap. Och dessa tre är kyrkans uppdrag. Ja, precis. Uppdrag, dessa tre är kyrkans väsen, vara. Tack. Roger. Ja, absolut. Jag tycker det var kul att du ställde för jag stod precis och tänkte vilka olika språkbruk vi har i olika folkrörelser. Och det är saker som är helt naturliga för mig var så här, oj. Det var överkurs kanske. Jag behöver inte skämmas. Tack. Och till det som skulle jag vilja koppla också ordet välgörenhet. Därför i min rörelse är ju det ett ord som vi studsar över och blir nervösa av. Så är det ju. Vi har ju under hela vår politiska gärning, så att säga, arbetat för att komma bort från välgörenhet. Hela den svenska modellen är ju ett svar på den, så att säga, ett alternativ till den. Där tanken är att den utsatte inte ska, eller den som är i en utsatt situation, inte ska vara beroende av välgörenhet. Men när jag har sagt det så måste jag säga att min absoluta uppfattning är i princip inga frivilliga organisationer jag ska väl egentligen bara säga Stockholm, men i princip i Sverige jobbar utifrån den, så att säga, gammeldagsa välgörenhets
tanken, utan det är en långsiktighet. Och snarare skulle jag säga tvärtom, där för oss i alla fall bilden av välgörenheten var ett uppifrån och ner perspektiv. Så är frivilligorganisationerna idag de som möter människor i ögonhöjd, där man möts människa till människa. Jag tycker det är väldigt spännande att trenden i offentlig sektor är att man allt mer börjar prata om medborgaren som någon slags kund. Men så ser sig man gäst. Och jag föredrar att vara gäst framför att vara kund i den mänskliga relationen. Mm. Och det, jag tror att det blir extra tydligt när vi pratar den nya situationen på våra gator och torg. Där den typen av den nya hemlösheten, EU-migranterna, så är det framförallt frivilligorganisationerna som har kunnat nå ut. Och det är i allra högsta grad för att man möts i ögonhöjd. Med människor som kanske har en mer negativ erfarenhet av det offentliga, som inte har någon som helst rimlig grund att lita på det offentliga utifrån sina erfarenheter. Och där finns det, tror jag, otroligt mycket vi kan göra tillsammans. Och mina erfarenheter från Stockholm, där vi har egentligen börjat med en väldigt motsträvig kommun. Nu, ni ska veta att mitt jobb är att klaga. Så att det bygger lite på det. Men ändå, jag tror att man skulle hålla med att kommunerna har varit väldigt motsträvig. Det började någonstans, man skickade ut lappar ni skulle sätta upp där det stod bara stockholmare är välkomna. Väldigt spännande. Och därifrån kommit till att vi i alla fall har satt oss ner och börjat formulera vad kan vi göra? Vad kan vi göra tillsammans? Vad kan kommunen vara ett komplement till det ni gör? Så det är en väldigt spännande utveckling och där vi har väldigt, väldigt mycket vinna på att arbeta tillsammans i det här. Får jag sluta så? Ja, sluta så. Tack så hemskt mycket, Ann. Ja, jag är då föreståndare på en av hela människans 90 enheter nere i Helsingborg, Ria Café. Och vi driver en öppen verksamhet där alla är välkomna. Vi möter alla i ögonhöjd, som Roger säger. Vi träffas för att lära känna varandra, vi lär känna våra gäster. De känner en trygghet att komma till oss. Vi har funnits väldigt länge. Vi ligger på samma lokal och vi fyller 430 års jubileum till hösten. Och bara en sån sak gör ju att det är ett långsiktigt mål. Man är välkända i stan och de flesta vet vem vi är. Folket kommer till oss när de är i behov av mat, dusch, gemenskap, samtal. Ibland behöver de bara prata av sig och vi sitter och lyssnar på dem väldigt mycket. Men om de har varit hos oss ett tag så får de ju de känner sig trygga hos oss och vi möter dem med respekt. Och då kan vi börja ställa kraven på dem. Och många av våra gäster som har ett långt missbruk, psykisk ohälsa, utanförskap, har ju aldrig fått några krav ställda på sig. Utan de har bara fått kortsiktiga, eller att man allmosor, man får väldigt mycket. Men när man börjar ställa krav så är det ju flera stycken som har kommit vidare idag som säger att när ni börjar ställa krav på mig, det var ju då jag startade min förändring. Processen startade just då. För att det var någon som behövde mig, någon som såg mig. Och bara få och få och få är det ju ingen som mår bra av. Lite så. Mm. Men då det låter som att först kommer relationen. Ofta är det så, ja. Och då blir det ju en trygghet. De känner ju att vi har respekt för dem som människa. Inte för att de är utsatta eller har ett utanförskap. Och det är ju där det startar. Så det är inte så att för att få komma in här så måste du uppfylla de här kriterierna först? Nej, absolut inte. Alla är välkomna. Tack så mycket, Ann. Tack. Peter, ta ordet. Jag tycker det blir en sån spännande inledning som ju redan har kommit att handla om språket. Och vi bor ju språket och orden. Ord som diakoni, tjänande, välgörenhet, gästen istället för kunden, medborgaren istället för skattebetalaren. Jag tänkte fortsätta reflektera kring två ord, solidaritet och välgörenhet. Och ta min utgångspunkt i vad påven Franciscus och Sofia, biträdande kyrkoledaren, säger. De är ju kyrkoledare båda två. Företräde för de fattiga
Jag tycker det är ett fantastiskt viktigt perspektiv som du för in när du säger detta. Företräde för de fattiga. Inte företräde för de rika eller de redan etablerade, utan företräde för de redan fattiga. Och vi har ju skapat ett samhälle, ett välfärdssamhälle som bygger på solidaritet. Vi ska dela med oss till andra, till utsatta, och vi ska skapa en välfärd för alla. Och så har vi gjort det med skattsedeln. Vi betalar höga skatter. Vi har organiserat oss i myndigheter och förvaltningar. Och så upptäcker vi, inte plötsligt men ändå smygande, och nu när vi har tagit bilder av tiggaren, att fattigdomen fortfarande finns kvar. Och vi kan vända oss till kommunen och säga, men ni politiker och ni tjänstemän, ni måste ju göra någonting åt detta. Men svaret är att vi kan inte överlämna solidariteten enbart till myndigheter och förvaltningar. Och det är där som frivilliga organisationer kommer in. Det är där som kyrkor och samfund kommer in. Vi klarar oss inte utan den solidaritet som ni vill leva. Och där ni vill utöva er tro i praktisk handling att ge företräde för de fattiga. Och det kommer att bli allt mer så, tror jag, i vårt samhälle. Präglas av fattigdom. Att vårt land är en del av ett Europa där fattigdomen är förhärskande kvar på många ställen. Vårt Europa är en del av en värld där fattigdomen finns kvar på många ställen. Vatten, sanitet saknas. För att ta några exempel. Och då kommer solidariteten att behövas än mer. Så frivillig organisationer och kyrkor och samfund kommer att spela en allt större roll när det gäller att ge företräde för de fattiga i solidaritetens namn. Och då för det mig över till nästa ord, och det är välgörenhet. Och jag tycker det var ett så bra erkännande från Rogers sida att säga detta ord. Välgörenhet är ju för många ett nedsättande ord. Eller som Magnus sa, för många symboliserade den kränkande allmosan. Men välgörenhet går ju också att säga, det handlar om att vilja andra människor väl. Och när man använder det uttrycket så, då erövar man ordet. Det handlar om att vilja göra andra människor väl. Och det är det som var och en av oss kan göra, att på något sätt försöka bidra och att ge. Och där spelar organisationerna en väldigt viktig roll i att samla människor och människors engagemang att ge. Tack. Vilja andra väl. Och när jag vill andra väl, då vill jag också mig väl. Och det är detta som sker, denna ömsesidighet som finns i givandet. Att när jag ger så får jag någonting tillbaka. Och i ett givande som präglas av ömsesidighet och inte det som är den kränkande, att man kommer ovanifrån. Och i frivilliga organisationer, mötet mellan den som gör en insats frivilligt och den som behöver min insats, den hemlöse, den utsatte, så sker det på en ömsesidighet utan kränkande inslag. Där man är gäst. Då är man gäst. Roger. Och jag tycker en lärdom redan av det här första, det är den här distinktionen mellan gäst och kund som redan Roger och andra har gjort. Jag vill egentligen till, de ska säga den enda, den här gamla klassiska uppifrån och ner välgörenheten som jag träffar på idag, det träffar säkert flera år också på, det är närmast företagsevent. Där man kommer och säger, jo, vi skulle vilja dela ut soppa en dag, och så ska man gå hem och må bra för att man, och det är ju någonstans det rubriken sätter punkten på, den totala avsaknaden av långsiktighet. Jag kommer också att tänka på när du pratade om befrielseteologerna. Nu minns jag inte vem, men någon av dem sa att när jag ger de fattiga bröd kallar man mig helgon. När jag frågar varför de är fattiga kallar man mig kommunist. Och det gäller utan att nödvändigtvis bli kommunist. Att komma ihåg och faktiskt fortsätta ställa frågan, varför är de fattiga? Det är väl det som också någonstans skiljer den korta välgörenheten framför det långsiktiga perspektivet. Det handlar om att förändra världen, om man får säga så. Vill du, Sofia? Ja, nu blev jag ju sugen på att haka på det. Alltså att det finns en skillnad mellan att, precis som du, det sista du säger, att pytsa ut, skulle man kunna, om man hårdrar det då, lite välgörenhet
utan att samtidigt arbeta för social förändring. Eller i alla fall se samman de två perspektiven. Men det jag tyckte också var väldigt spännande, det är när du, Ann, tar upp det här med uppdraget. Att det inte bara att man känner att man också tar sig anspråk. Att man i någon mening bemyndigas och på det sättet får ett, ja, ett uppdrag. För jag tänker att vi allt för ofta på flera nivåer, inte minst inom kyrkan, har lätt att fastna i någon slags servicekultur, liksom att vi med vårt ideella engagemang tror att vi själva liksom ska åstadkomma allt och ge till de andra och inte räkna med att alla vi möter också är på Guds uppdrag och mission from God och har en, såklart ett ansvar och en uppgift. Just det. Magnus? Apropå event så tänker jag också att det är en stor utmaning och för de frivilliga organisationerna, för vi har ju också studsat. När jag började jobba 2003 inom en 68 organisation som ny gemenskap, så välgörenhet var verkligen inget roligt ord. Och jobbar man bland utsatta så är det väldigt lätt att man börjar ironisera och bli sarkastisk över olika event, även kyrkliga inslag som man tycker, ja, jo, känner stolta för det där då. Vad jag har försökt att jobba med på senare år, det är att istället inbjuda faktiskt också de där företagen och de naiva, om jag nu skulle tycka att de är det, att vara med i ett förändrande socialt arbete. Jag tror att en god människosyn och en förändrande inställning till de människor jag möter, jag tror att det smittar av sig väldigt snabbt. Och där tror jag att frivilligorganisationerna har varit ganska dåliga, för det har blivit ganska så snävt att, ja, det är vi som jobbar med det här och det är vi som kan. Och vi får också bekräftelse på det, att ja, ni är duktiga på att möta de här. Jag tror att det finns många fler i samhället, jag tror att det finns många fler kyrkor till exempel som skulle kunna öppna för hemlösa och andra utsatta grupper. För vi kan, det är många fler som kan. Mm. Jag hade tänkt be dig, för jag tänkte just utifrån det här med jag och den andra, den som behöver hjälp och jag som hjälper. I ny gemenskap har man varit ganska noga med distinktionerna där, att inte tala i sådana termer överhuvudtaget, eller hur? Det tog väldigt lång tid innan man överhuvudtaget anställde någon. Att det var väldigt, det kanske blev in absurdum ibland. Men ny gemenskaps motto var att här är ingen gäst, här är ingen värd. Inte ens gäst alltså? Nej, utan här är vi en gemenskap där var och en kommer in. Samtidigt när jag jobbar med ny gemenskapstanken, när jag möter volontärer, så pratar jag med, då uppmuntrar jag till att våga ta en roll i gemenskapen. För vi behöver roller, att någon säger att här välkomnar jag dig in och jag säger vad som gäller här. Och jag får vara gäst. Jag kan lita på att det är någon som tar hand om mig här. Ja. Jag tycker det här är jättesvårt, för att jag har erfarenhet av Röda Korsets besöksverksamhet när jag arbetade där. Och då var vi väldigt noga med att säga att en frivillig som gör ett besök hemma hos någon eller de möts ute, så i det mötet så sker någonting där, där rollerna upphävs. Så det finns en gemenskap i det, bara enbart, ska jag säga, inte bara utan enbart en gemenskap. Samtidigt så finns det, som Magnus säger, ett behov av att tydliga roller, därför att den som deltar i besöksverksamheten måste kunna avge ett löfte. Jag kommer inte bara en gång eller två gånger och sen tröttnar jag, utan det är ett åtagande jag gör. Och sen kommer man ytterligare en bit på väg och säger, i det åtagandet ligger också att jag måste ha en etik. Och vad innebär den etiken? Jo, det innebär att jag inte skvallrar om det som vi har pratat om. Alltså, vi närmar oss tystnadsplikten, att jag får ta emot förtroende. Så att kunna, och i det här ligger ytterligare steg som jag tror att frivilligorganisationerna verkligen har anammat under de senaste decennierna möjligen. Och det är en,
behålla frivilligheten och samtidigt professionaliseras. Alltså lära sig utav hur myndigheter arbetar och samtidigt lära myndigheter hur man själv arbetar. Så här finns återigen ömsesidigheten. Bara en kort replik på det. Att jag, för det finns ju professionalitet för mig som socialarbetare till exempel. Ja. Absolut. Vad jag tänker är att det har blivit en oerhört strävan för oss inom frivilligrörelserna att bli professionella, att inte vara någon subkultur, utan vi gör ett professionellt arbete. Och ibland så har vi tappat bort de frivilliga som vill göra en kort insats, som kanske inte kan lova alla de där sakerna, utan gör något enkelt för stunden. Och det tror jag det finns ett jättestort behov av, de enkla sammanhangen där man bjuder in fler att hjälpa till, och det skulle gagna de som lever i någon typ av social utsatthet. Så. Ann, jag tänker, du nämnde innan här att ni, det blir en annan sak att komma till RIA, Hela Människan, Helsingborg, än att ha kontakt med kommunen. Mm. Och så har ni ändå ett tajt samarbete med kommunen. Jag har förstått att det fungerar bra. Det funkar jättebra i Helsingborg. Det är respektfullt liksom. Absolut. Mellan. Och sånt ska vi naturligtvis komma tillbaka till, hur sådana här samarbeten fungerar. Men jag tänker, vad händer då? För ni, hur kan man behålla? Ni jobbar också naturligtvis professionaliserat på det här sättet som Peter beskriver. Ni vet era roller, ni vet vad ni gör. Mm. Finns det någon risk att det blir så här att man blir kommunen? Att man tappar sin ideella identitet, så att säga? Den risken finns ju säkert, men jag upplever inte att vi gör det hos oss, inte just idag i alla fall. Det tycker jag inte, för att vi vet ju vår roll, och den är ganska tydlig hos oss. Mm. Och när vår roll tar slut, då lämnar vi ju vidare till myndigheten när de tar över sin roll. Men vi har ju hela tiden våra gäster i fokus och jobbar för samma mål, så vi finns ju kvar hela vägen. Men jag tycker vi är väldigt tydliga med att lämna över när vår roll tar slut. Då får nästa ta vid. Jag tänker att det här kanske delvis beror på att man har ett bra samarbete med myndigheten. Absolut. Varför har ni ett bra samarbete med myndigheten? Ja, det frågar jag mig också när vi pratade i telefon om dagen. Så jag ringde faktiskt till vår kontaktperson på socialtjänsten och frågade henne, hur ser ni på det och varför har vi så bra samarbete? Vi tänker och tycker nog väldigt lika om det. Dels har det ju funnits historiskt väldigt länge. Och vad hon kan säga, så är det ju inte personbundet heller, utan det handlar väl mer om att vi har ett gemensamt mål och vi strävar för samma sak. Gästen som kommer till oss kanske inte alltid går till socialtjänsten och söker hjälp. De har kanske inte förmågan eller kan passa sina tider eller har någonstans att ringa. Och då blir vi för någonstans en samlingspunkt, så att socialtjänsten kommer ofta till oss och har sina träffar och möten med sin klient då, hos oss istället. För då är det ju på deras planhalva. Och där känner de sig mycket tryggare. Och som Frank inledde med innan, att vi kan ju vara det här extra örat, att vi följer med på deras bokade möten. Vi kan pusha lite extra så att de inte missar tiden och så vidare. Det finns en tillit till det. Stor tillit. Ja, och den fortsätter finnas trots att socialtjänsten finns hos er ibland. Absolut. Det här, just det här perspektivet, det här eventuella dilemmat, eller den här dubbelheten. Att vara utförare. Ni har, antar jag, kommunala bidrag till er verksamhet. Ja, stämmer. Och är de långsiktiga? Ja, det är de. Vi har ju treårsavtal som förnyas. Just det. Ja, så att de är väldigt långsiktiga. Men då är ni det som, ni är både det som i överenskommelsen kallas röstbärare. Opinionsbildare kanske rent av också. Och utförare av en verksamhet, så att säga. I samarbete med kommunen och med kommunal finansiering. Det här arbetet med den här överenskommelsen, Peter, ledde ju du. Det klubbades 2008, tror jag, var det så, av regeringen. Och man, det var många organisationer inblandade. Sen tror inte jag menar, sen ditt uppdrag var, antar jag, slut då. Men har du någon känsla för hur det här har landat? För det här idén, det är en överenskommelse mellan stat och kommuner och landsting och civilsamhälle. Sen ska det ut på lokal nivå. Hur har det funkat? Vad har hänt? Det håller man nu på att utvärdera. Jag tror till och med det är forskare som hjälper till att svara på den frågan. Jag kan se att det har skett i Stockholm. Det har skett en motsvarande överenskommelse på socialtjänstens område.
Det finns ett och Göteborg precis på samma sätt. Så det finns ett antal kommuner som har följt upp det. Och det var ju egentligen det allra viktigaste, att man på kommunal nivå ska sätta sig och se vad organisationerna kan uträtta för någonting. Så att jag tror att det har hänt lite, men risken är ju naturligtvis att en sån här överenskommelse blir en hyllvärmare och inte blir ett levande dokument. Sen tänker jag på det ju Ann beskriver, som handlar så mycket att ni möts av tillit. Och jag tror att en viktig förklaring till det är detta med att kommer man till er så vet man ni företräder mig. Ni ger företräde åt mig. Man kan alltid lita på er i mötet med kommunen eller andra. Och sen en kommentar till. Jag tror att för att hålla engagemanget levande vid sidan av detta att man ska bli professionell hela tiden, så är det viktigt att ständigt tjata om i sin organisation. Vad är vårt uppdrag? Vilken ideologi är det vi utgår ifrån? Eller hur formulerar vi vår tro som sen bär oss till att göra alla dessa saker i människors vardag och i verkligheten? Mm. Sofia? Nej, för en baksida av den här professionaliseringen, det är ju naturligtvis det vi redan har varit inne på här, att man blir till slut liksom expertbesatt och mer tänker att det måste vi liksom överlåta eller outsourca, skulle man ju kunna tänka för kyrkornas del då, till experterna. Och att man på det sättet skapar glapp i samhället och den här vardagsrelationaliteten och det som allting egentligen börjar med i den kristna tanken att visa omsorg om nästan och bygga relationer och som vi delar som människor oavsett om vi är kristna eller inte, såklart. Att det ansvaret, att vi kanske släpper det självklara ansvaret. Eller den risken finns ju. Den är stor. Så hur man håller ihop de där två, alltså den här självklara uppgiften vi alla har, vi alla delar som människor, att vi har ett ansvar om den andra och att varje möte med en annan människa borde vara heligt i den bästa av världar. Och professionaliseringen. För att jag tror att båda två behövs ju. Jag tänker också som du säger, alltså, om det här är en tendens, och det är ju, man gör sitt jobb bättre och bättre. Då, och Roger berättar att du säger att bland frivilligorganisationer så finns det nog i princip inga som gör välgörenhet neråt, så att säga, utan man möter i ögonhöjd. Och den följdfrågan blir ändå, hur är det för mig då som inte jobbar i de där frivilligorganisationerna, eller för den som inte gör det? Alltså, vem blir jag i förhållande till? Kanske blir jag den som är snäll och ger som individ och medborgare. Hur hänger det i så fall ihop med de här förändringarna i rollerna? Jag vet inte om det hänger ihop alls. Jag tror att det delvis hänger ihop. För jag tror att professionaliseringen är viktig och bra. Men går den för långt, då kommer du tappa det du beskriver. Då kommer du tappa lite det Magnus var inne också på. Möjligheten för individen att engagera sig i organisationen. Mm. Och det bygger ju från människa till människa. Det är ju själva grundtanken. Så det finns en fara att driva professionaliseringen för långt, både gentemot de egna medlemmarna, de egna aktivisterna, och tror jag också i förhållande till kommunen. Och jag kan ju se på någon enstaka organisation där vår relation börjar likna någon slags företagsrelation. Och kommer man då in på samma villkor som Carema, då har ju en hel del gått förlorat i detta. Mm. Så det gäller att balansera den där. Nu, som sagt, jag tycker att de i princip alla gör det avvägandet väldigt, väldigt bra. Alltså det är någonting som jag utgår från att ni möter i er vardag, så att säga. Men det där har väl också att göra med att man delvis är på samma marknad som Carema. Ja. Alltså om det gäller välfärdstjänster och man har en väldig kunskap till exempel i ideella organisationer, och så är upphandlingar, så är man där på samma villkor och ska försöka göra. Jag tror inte det är så att kommunen måste ta lägsta anbud, men att det kanske ligger nära till hands. Finns det några problem runt det här? Vi behöver ju inte ens upphandla saker om vi inte vill. Nej. Det är ju faktiskt så. Om vi gör saker, om vi är organisationer som möts i ögonhöjd som jämlika parter, och inte någon, om det inte är en affärsrelation, då finns det ingen grund till upphandling. Då gör vi ju ett samarbete.
Och det är där vi som kommun tror jag också måste hålla rågången och förstå vad det är vi sysslar med. Mm. För där man måste verkligen skilja den kommersiella från idédrivna. Men är det så det funkar i Stockholm till exempel? Ja och nej. Jag skulle säga att det finns sektorer där det är tydligt och där vi vet vad vi håller på med. Och det finns sektorer där vi alldeles uppenbart inte vet det. Ska jag gräva ner mig i det? Ja, lite grann. Äldreomsorgen exempelvis tycker jag att Stockholms stad har tappat bort sig. Där det är rena affärsrelationer, det är upphandlingar. Vilket gör att väldigt många av de gamla traditionella frivilligorganisationerna som har drivit en högkvalitativ verksamhet, som gör det av kärlek till människan, säger att vi kan inte vara med på det här. Vi kan inte vara med i ett system. Vi kan inte fortsätta göra det man i många fall har gjort i årtionden. Jag säger tack för oss, lycka till med ert samarbete med Carema istället. Och då har vi ju gått bort oss fullständigt. Har ni upphandlats, Ann, eller är det ett samarbete? Det är ett samarbete. Mm. Det är inte något som är utlagt. Det är ett samarbete. Jobbade ni med det här i arbetet runt överenskommelsen? Ja, det gjorde vi därför att upphandlingen naturligtvis är många organisationer, eller ett antal organisationer vill gå in i upphandlingar därför att de ser att de kan sträcka sig lite längre. De ser att de kan få vinna långsiktighet på det och få långsiktiga avtal och att det kan vara bra för samarbetet. Sen är ju problemet att kommuner ofta väljer de som lägger sig lägst och då är det svårt att... Då kan man inte konkurrera som idéburen organisation med Carema och Attendo och sådana här som kan lägga sig prismässigt lägre. Och då värderas inte den kvalitet som man har tillräckligt som frivillig organisation. Och här menar jag att kommunerna måste kunna i sina upphandlingar säga att vi vill ha en kvalitet med engagemang och vi vill ha inslag av frivilligt arbete i en organisation och så. Och då skulle... Och så organisationer med trygghet kunna gå in och klara en upphandling och få ett långsiktigt avtal kanske på 3 till 5 år. Nu tycker jag ett avtal på 3 år är väldigt bra. Det är ju en långsiktighet som långt ifrån garanteras organisationer i många kommuner. Nej, för ganska ofta är det väl snarare att man har ett bidrag på 1 år, eller? Ja. Och att man inte kan riktigt planera. Nej, och så får du veta, och du får vänta ända fram till den kanske 27-28 december innan du får besked om din budget för nästa år. Därför att så lång tid har tvingas kommunen ta på sig sin budgetprocess. Och när vi gjorde, jag var också med i dialogen i Stockholm, när vi gjorde den där så var ju det, tror jag, bland de största problemen som organisationerna tog upp. Det var detta att vi får inte besked i tid om nästa år och att det skapar en väldig ryckighet i vår planering. Magnus, den verksamhet som du jobbar med, ni fick ju ganska plötsligt här för ett tag sedan besked om att ni måste förändra den på rätt radikalt sätt. Flytta ut från lokaler som ni har haft länge, mitt i Stockholms city, väldigt inarbetat och välfungerande, för att de som var hyresvärda behövde få in kapitalstarkare hyresgäster i princip. Var det så? Ja, det presenterades inte så, men i stort sett så är det väl så. Det var Stockholms studentbostäder som också har ett tryck på sig att skapa rum. Mm. Sen tror jag att de har sålt en vindsvåning som då gör att de får ihop det där. Men vi tvingades till drastiska förändringar. Mm. Och det... Jag tänker i förhållande till Ann berättar att ni har varit på samma ställe i 30 år. Och det liksom... Precis. Ja. Stockholm, alltså arbetet bland hemlösa på gatunivå har ju präglats under de senaste åren av jättemånga stora förändringar. Stockholms stadsmission har fått flytta på sig, haft jättesvårt med lokaler och andra också. Mm. Och nu ny gemenskap. Nu lyckades vi genom det här samarbete med församlingar, skapa ett café till exempel. Jag tror att det kommer att bli fler kaféer runt om i Stockholm. Men det är väl detta ekonomiska är ju väldigt svårt. Mm. Dels att vara ett samarbete med kommunen, föreningsbidrag eller verksamhetsstöd. Och det kan pendla också mellan vem som sitter vid makten. Så var det i alla fall för om åren. Mm. Det är också så, finns ett stort stödboende, Rocksta, som Stockholms stadsmission har drivit några år nu. Om jag har fattat det rätt så förlorar de anbudet, så nu är det någon annan som tar över. Och
apropå det som han talar om oss, som vi alla vet, att det är ju relationer som skapar, alltså de här kraven ska komma in där någon gång. Och då att byta ut personal eller vad det nu kan vara, eller inriktning. Det är inte alltid så lättmanövrerat, även om jag kan köpa marknadens villkor för det. Mm. Så är jag inte säker på att det gagnar tredje person. Men hur långt uppdrag har ni, eller hur långt avtal har ni med Stockholms stad? Det finns ju en långsiktighet på ett sätt. Alltså det är ju inte så att man tror att bidraget försvinner till nästa år. Nej. Men sen är det som Peter säger också, vi får vänta långt in i december på besked, tror jag i alla fall. Jag slipper ha med de sakerna att göra, tack och lov. Och sen är det också så, de här kommunala medlen, när vi tog emot på Kammakargatan där vi fanns, så hade vi nästan 200 gäster varje dag, tisdag till söndag. Och de kommunala medlen, de stod för knappt 50% av vad vi behövde för att kunna möta de behoven. Så därför har det funnits andra stiftelser och så vidare. Men den här ekonomiska frågan är svår. Mm. Men det är klart att rimligtvis är det så att vill man ha ideella aktörer, framförallt om människor vill arbeta och göra insatser inom ideella organisationer, i frivilliga organisationer, och man behöver göra det med anställda, med lokaler och så vidare, så behövs det pengar. Och ska det inte vara kommunens verksamhet, så måste man hitta ett bidrag. Då är det här förfarandet i någon form att det ska överföras pengar. Det låter för mig som att det handlar otroligt mycket om hur relationerna ser ut mellan de som sitter på pengarna eller som ska fördela dem och de som är i organisationerna. Så det, frågan blir på något vis, kommer man överens eller inte? Och då blir det ju viktigt med det arbete som har gjorts på nationell nivå med överenskommelse. Kommer det ner på lokalplanet eller inte? Så gör man den här respektfulla överenskommelsen? Det skulle utvärderas nu. Ja, och svaret är att det vacklar säkert. Det finns både ett ja och ett nej i det. Vad jag brukar säga till organisationen är så här. Ni kan sitta inte och vänta på att bli uppbjuden av kommunen eller de politiska makthavarna, utan använd överenskommelse och använd er egen kraft och egna ord till att kräva av kommunen. Låt oss sätta oss ner och gemensamt diskutera spelregler och principer i vårt samarbete. För det är klart att samverkan är nödvändig. Och nu har åtminstone flertalet, tror jag, av våra kommunalpolitiker insett att vi klarar oss inte utan frivilliga organisationer och ideella organisationer. Och i en del fall har man till och med bara dumpat ansvaret på dem och sagt vi klarar inte av det här, tar ni hand om det. Mm. Och det är ju inte ett bra sätt att jobba. Nej. På, utan det bästa är ju att tillsammans identifiera vad kan vi göra, vilka insatser kan vi göra var och en av oss. Sen tror jag att det räcker inte heller med kommunala pengar eller statliga pengar, utan jag tror att det är viktigt att du ger. Så att du ska ge pengar på när galan är i tv och du ska ge pengar i bössorna. Du kan gärna bli givare på autogiro och så. För att organisationerna kan inte leva utan det frivilliga bidraget. Det är också jätteviktigt. Jag känner att jag har fastnat lite på det här med, som vi pratade om tidigare, med just det här experterna kontra de mångas engagemang. Och igår på ett annat seminarium så pratade vi om det här också. Hur man förlöser, så att säga, svenskars engagemang från att bara vara intresserad av ett nytt, vitt, snyggt kök till att faktiskt jobba för politisk förändring eller socialt ansvarstagande. Eller så. Det där tycker jag skulle vara jätteintressant, om vi liksom kunde byta några ord till mer och också gärna höra om det är er erfarenhet, vad ni säger, ni som jobbar nära verkligheten, om ni håller med om det här eller om ni inte håller med om att det är så. Och så tycker jag också det är intressant att i det perspektivet, jag hörde rapparen Petter för ett tag sedan som sa att vad som förutom allt annat liksom blockerar svenskars engagemang, så är det den här rädslan för att vara politiskt korrekt, PK. Och att han i flera lägen nu har stött på det där, att
man vågar liksom inte ens ge pengar till de hemlösa längre, för att då blir man anklagad för att vara PK. Och jag funderar på om det också är någonting vi faktiskt behöver ta på allvar eller inte. För att samtidigt, mitt i allt det, så vet vi också att det finns ju ett jätteengagemang, och det finns ju många som är speciellt engagerade kanske i vissa frågor, då att man kanaliserar sitt engagemang till vissa frågor. Ja. Ser ni engagemanget, Ann, Magnus, finner det vägar? Ja, det tycker jag. Men jag tänker också att jag tror att varje alternativ jul eller vad som helst där det är lätt att hoppa på är oerhört värdefull. För jag tror att det skapas någonting i mötet som inte går att ersätta med kampanjer eller information. För är man där i mötet med de här människorna, då får man väldigt snabbt ans syn på att det här är ju människor som jag. Och det avspeglar sig på hur man bemöter de här människorna på gatan. Och jag tror att det också avspeglar sig på hur man så småningom engagerar sig politiskt etc. Att man värderar de här frågorna på ett djupare sätt. Vi ser också ett stort engagemang, tycker jag, som poppar upp mer och mer. Och det är ju det här kortsiktiga som inte vi står bakom riktigt. Det här med att man ska ge mackor på torget och eller en tallrikssoppa och du behöver detta och du behöver detta. Men det perspektivet upplever vi att det kommer ju verkligen uppifrån. Och det är lite där att tycka synd om och klappa på axeln. Och det poppar upp mycket hos oss i Helsingborg just nu. Det blir bara mer och mer. Och det är ju det som är ut i media också, som allmänheten sen läser. Att alla, det blir bara en sida som kommer fram, tyvärr. Mm. Och då blir det ju att vi får ingen hjälp, ingen gör någonting. Men man tar inte reda på istället vad som verkligen erbjuds och vad de kanske tackar ner till många gånger. För att de är inte där just nu. Utan de tar emot det här. Och det engagemanget tycker jag blir för mycket. Och det hjälper inte. Vi märker ju det när våra gäster kommer in och pratar om det. Att många blir ju, alltså de blir ju inte hjälpta utav den välgörenheten. Det skälper dem många gånger istället. De mår väldigt dåligt av det. Jag ville fylla på. Jag tänkte på jag delar i grunden analysen att det är väldigt många människor vill engagera sig, men precis som du sa där sista med PK, det är ju också en väldigt stark antihumanistisk våg just nu som är väldigt, väldigt obehaglig. Vill man ta reda på det, då kan man skriva en debattartikel och så skriva under med kommunpolitiker och säga att jag tycker att vi ska göra någonting för de hemlösa romer som sitter och tigger i tunnelbanan. Mm. Då rasslar det till i mailboxen med hatmail, kan jag berätta. På ett riktigt, riktigt obehagligt sätt som jag faktiskt inte trodde jag skulle behöva uppleva i det här landet. Vad handlar det om? Det handlar om att främlingsfientlighet och ja, någon slags antihumanism har fått en ganska kraftig grogrund i vårt samhälle. Vad det beror på, det kan vi kanske ha en egen seans om. Men det är alldeles uppenbart så att det är någonting kvalitativt som har hänt i synen på medmänniskorna där ute som är obehagligt. I mitt huvud så kan det ändå, alltså om det är så att man ibland när man uppmanas ge på något vis lite grann, man ger naturligtvis, ger man pengar till en bra sak så ger man pengar till en bra sak, då möjligen man gör man någonting. Men man konsumerar kanske också lite grann någonting. Och det är inte riktigt mötet som ni pratar om. I mitt huvud så känns det som att det kan bli lättare, alltså det blir ett avstånd redan där till de här människorna. Därmed är det inte sagt att det är det som ger fientligheten mot dem sen. Men avståndet finns ändå där i även, alltså både i den relationen eller icke-relationen och när man sen börjar tycka riktigt illa om dem. Det är lättare att tycka illa om dem då, inte? På avstånd, eller? Sofia, du är på gång med något. Ja, jag vill mer bara haka på och över underordningen såklart. Ja, och därför tycker jag det är jättespännande. Skulle gärna vilja höra dig mer om alltså att ingen är egentligen, alla är en del av gemenskapen. Ni talar inte om ett överhuvudtaget vi och dem eller beroende, oberoende eller behövande, obehövande, utan alla är behövande, antar jag. Ja, men det är väl också en metodik, alltså att få bli inlämnad i en gemenskap, bli bemött med respekt och också få krav som en medmänniska, inte som en
inte som någon som står i kö som ska förklara varför man ska få komma in, utan få krav på sig som medmänniska i en gemenskap för att hantera den. Och då tror jag förutsättningen är att det blir ett vi. Faktiskt. Sen för, jag vet inte om jag, men jag tänkte på det du sa, David. Jag är född 72 och jag växte upp med pedagogband eller vad det hette på, som man tittade på i skolan, om hur det var ute i världen att pedagog. Ja, heter det det? Ja, jag tror det. Där man kunde se bilder på tiggare. Mm. Och jag är uppvuxen i småländsk mylla. Det var inte så mycket socialdemokrati där, men det var ju någonting som förmodades aldrig kunna finnas i Sverige. Och från det till den bilden som möter mig idag i Stockholm, det är ju en väldigt snabb resa. Mm. Faktiskt, och väldigt mycket för mig att ta in. Mm. Och jag har ändå liksom lite, jag har en smitväg. Jag jobbar ändå med det. Jag tycker man ska ha respekt för att det är otroligt svårt att möta det här. Sen tycker jag det är också väldigt skrämmande med det fanns väl en liknande syn på när det fortfarande var hemlösa missbrukare. Det fanns ju en del som moraliserade över det. Jag sa att de kan väl skärpa till sig, eller pengarna går bara till knark om man gav en tiggare pengar. Mm. Så vart det här nedlåtande kommer in, jag antar att det handlar om egna rädslor. Jag tänker så här också. Vi har konstaterat, tror jag, nästan man kan säga, det är nästan en slutsats, att det finns otroligt mycket kunskap i frivilligorganisationerna i den sektorn. Snabbare kunskap, sa du Peter. Man vet tidigare där hur verkligheten ser ut. Man borde kunna, det är där man kan rita kartan, så att säga. Och så sa du också i början där att folk, vi är vana vid att kunna ringa kommun, så att säga, och säga hallå, det är ett problem här. Visst är det väl nästan så nu att man ringer ny gemenskap eller hela människan och säger hallå, nu sitter det några och tigger här. Vad gör ni? Eller? Det har blivit min bild. Jo, vi får också sådana samtal, absolut. Mm. Och då har vi ju direktkontakten med SOS istället och tar den biten där. Så att vi möter dem snabbare. Det gör vi, absolut. Och ibland så ringer kommunens politiker till er och säger varför gör ni ingenting? Eller? Det händer nog det också. Ja. Nej, men alltså, är det till och med så att förväntan kanske har flyttats lite grann? Ja, det tror jag. För att man också är väldigt medveten om nedrustningar i socialtjänst eller hårt läge där och så. Är det så för ny gemenskap? Möter ni också det? Ja, det tror jag man kan säga. Fast det är mer en positiv förväntan. Ja. Och numera så är ju även Roger, men även hans meningsmotståndare, de frågar också oss hur ser ni, vad ska vi göra? Det finns ju en mycket större ödmjukhet, kanske man ska säga, inför frivilligorganisationernas tänk. Men det är ju också sorgligt, som du säger, så har det ju att göra med att nu är alla överens om att det offentliga kan inte täcka upp för till exempel EU-migranter. Det är liksom nya utmaningar som inte vårt ganska fyrkantiga socialförsäkringssystem. Det rår inte på det. Nej. Vi ska snart släppa in eventuella publikfrågor. Var du på gång? Ja, nej, men för vi har ju inte varit inne så mycket på den här frågan om vad vi då egentligen tycker om detta. Att staten och kommunerna, så att säga, inser att de inte kan prioritera att ta det fulla ansvaret, och plötsligt så, ja, det är både bra och inte bra, såklart, antar jag, att vi tycker att frivilligsektorn plötsligt får en mycket större möjlighet. Men vad tycker vi om det? Är det bara bra? Eller vad tycker vi? Jag måste bara kort, vi får ju inte hamna i där vi gör lite som det du antydde att den kommunala sektorn gör, det vill säga ringer och säger varför gör ni ingenting. Alltså, vi får ju inte ha en situation där det offentliga bara frånsvär sig ansvaret och säger att nej, men det där är en ny gemenskap som gör. Vi kanske kan acceptera att det inte är vi som klarar av att utföra det, men vi kan ju inte frånsvära oss ansvaret. Nej. Det är väldigt viktigt, och det tror jag det finns en risk att kommunerna backar undan och säger att nej, men det här får någon annan lösa. Jag vill bara hålla med om den risken är betydande, och det är
jättestor i varje budgetmangling man gör. Det här får någon annan ta hand om. Ledsagarservicen får någon annan ta hand om. Sociala missbruk får någon annan ta hand om. Och svaret måste vara att kommunerna kan få inte abdikera för sitt ansvar i välfärden. Och jag tycker också att organisationerna kan inte heller nöja sig med att vara enbart eller endast utförare att arbeta i verkligheten, utan måste också se sig som samhällspåverkare och agitatorer och röstbärare för ett samhälle där vi tar ansvar för varandra. Men vågar man det då om man samtidigt söker bidrag hos den kommun man försöker? En viktig poäng i den överenskommelse som jag har pratat om vid några tillfällen nu, att du ska som organisation, i respekten för organisationens oberoende ligger också respekten för att organisationen måste vara samhällskritisk. Mm. Och det ska inte påverka bidrag eller stöd från kommunen. Och då var det var flera organisationer som kunde vittna om kommunalråd som hade kallat in dem och sagt ni får ligga lite lågt, för att annars drar vi in bidragen. Men här erkänner man istället samhällskritiken är en väldigt viktig del av organisationernas uppdrag. Men när man säger det, då är det ett slags påverkansarbete, ett samtal man får, för det är inte en lag man har sagt att ni får inte säga så här till organisationen. Då är det samtal i de slutna rummen. Ja. Men då kan man vifta med överenskommelsen och säga vår roll som samhällskritiker är erkänd och den är viktig. Men en fråga bara, när kommunerna nästan abdikerar från ansvaret, är det för att man brister i kunskap eller är det av ekonomiska skäl? Vill man spara pengar och gör ideella organisationer här billigare då? Eller är det för att man känner att de är så mycket bättre? Jag tror i de fall där man abdikerar från ansvaret så handlar det nog egentligen om varken eller, utan snarare om någon slags okunskap skulle jag säga, och kanske bekvämhet också. Det är en ny situation, man vet inte hur man ska hantera den. Mm. Och om man tittar på Stockholm, då är min bild av de senaste 5 årens utveckling är att man började med att säga att vi ska inte hålla på med det här alls. Man började till och med säga att frivilligorganisationerna ska inte hålla på med det här. Vi hade ju exakt en sån situation där en organisation ganska hårdhänt blev fråntagen stödet med motiveringen att ni jobbar med folk som inte är mantalsskrivna i Stockholm. Mm. Och där jag upplevde att det var någon slags okunskap och ovilja till förändring snarare än att man ville spara pengar. Mm. Och där man då har tvingats in i en ny verklighet och där man undan för undan upplever jag kliver åt rätt håll. Mm. Naturligtvis påtvingad av opposition och frivårdorganisationer och andra goda krafter. Men att det är någon slags förändring. Jag vill inte säga under galgen, men där verkligheten tvingar fram en förändring snarare än att man har velat snåla på pengar. Yes, vi har pratat länge och jag vill kolla om det finns någon som har fråga utifrån där nere. Mikael. En fråga längst ner. Säg gärna ett namn när ni frågar. Håll gärna frågan ganska kort. Mikael heter jag och jag hade tänkt ställa en fråga utifrån erfarenhet att vara natthärbärgsföreståndare på 90-talet. Kan ni som frivilligorganisationer uppleva att man köper tjänster idag som skulle kosta mycket mer pengar? Att man säger att ja, ni får 100 000 eller 200 000 för att göra det här. Men om kommunen skulle göra det skulle kosta 2 miljoner. Hur upplever ni det? Det här med abdikeringen i motsvarande grad skulle jag säga, är det frestande att göra på så sätt? Jag menar, det kostade 200 000, men om det skulle själv kosta 2,2 miljoner, det är den frågan som jag skulle vilja ställa. Den första biten skulle jag kunna svara på det, för att vi har varit inne lite på och pratat lite i socialtjänst just om det här, men då hamnar vi ju i en form av upphandling istället. Där är vi inte, utan vi upplever inte att vi gör någonting som är billigare än någon annan, utan vi är bara en förlängd arm för våra medmänniskors skull idag. Men blir det mer arbete på ett annat sätt, då handlar det om en upphandling istället. Mm.
Nej, och jag, precis. Och det är skillnad lite på organisationer och verksamheter. Jag tänker att en del av den här billigheten, det är också vårt sätt att vilja arbeta. Ny gemenskap i alla fall vill ju inte vara den professionella verksamheten. Så då gör vi nog gärna jobbet också. Men det kan man diskutera fram och tillbaka, hur vi ser på oss själva och vår roll. Och så. Och ert uppdrag är inte att leverera vinst? Får jag lägga till? Gärna ett överskott som kan användas för att utveckla verksamheten, men det är inte vinst som ska gå till någon annan. Jag förstår vad du fiskar efter. Jag tycker att det finns en tendens hos kommunen, kanske inte riktigt så cyniskt som du beskriver det, men en tendens att alltid förvänta sig mer än vad man betalar för. Det där håller jag helt med dig. Jag tycker att kanske den är om möjligt starkare i kultursektorn än i den sociala sektorn. Men det finns definitivt någon slags, vad ska man säga, kommunal mentalitet. Att vi betalar 1,5 miljoner men förväntar oss någonting för 2-3. Sådär. Sen tror jag inte att man gör saker av besparingsskäl, att det är så cyniskt, men att den finns där, den tanken. Jag heter Kjell-Ove Oskarsson. Och jag har egentligen två frågor, en lokal och en mera central. Och den centrala till Peter. När man tittar på överenskommelsen generellt sett, så får man väl ändå säga att det har inte genomsyrat myndigheter och kommuner på något speciellt starkt sätt. Om man ser så att säga på lagstiftning och allt det som då finns runt omkring, så känns det ju inte som att den ligger överst i direktivlådan, så att säga, när man tittar på hur man ska formulera sig. Du kan väl fundera på vilka områden så att säga där som finns. Sen tycker jag så att säga i Stockholm, där jag då har ett lokalt engagemang i ett missbruksarbete, att dels har ju då så att säga nivåerna ändrats väldigt starkt på så att säga var går gränsen här när man så att säga kan få någon typ av assistans. Och också faktiskt inte ens i de slutna rummen så säger man, kan inte ni ta det här gratis, för vi har inga pengar. Och det tycker vi kanske egentligen är en väldigt trist utveckling, för det innebär ju ytterst ut att valet läggs egentligen på den ideella organisationen istället för på den socialarbetare då som har uppdraget, va? Men de har inga pengar kvar, och så ser man då en god utveckling och så tar tiden slut, och då säger man, nej, inga mer pengar, men kan ni göra en insats ideellt så är det ju jättebra. Och det försöker vi ju då göra. Kommentarer på de här två? Ja, när det gäller det, jag vet inte idag hur genomslaget har blivit av överenskommelsen på nationell nivå, regering och riksdag. Men jag befarar att din bild stämmer. Att det blev ingen kraftfull uppföljning från varken regeringens sida eller från ledande politiska sida heller. Men jag tycker mig har hört nu Maria Arnholm, den nya ministern, att hon i flera uttalanden har velat så att säga återupptäcka överenskommelsen och försöka att än en gång återvända till hur kan man omsätta den i handling. Men jag vet inte tillräckligt mycket om det nu. Detta om den centrala överenskommelsen. Kommentar om det här, den erfarenheten från på lokal nivå. Är det någon som vill säga något? Nej, men det är jag instämmer ju helt i den bilden. Och ny gemenskap driver stödboende för missbrukare och med många diagnoser. Och där, det är ju professionella kollegor till mig som jobbar där. Men det finns ju en ideell substans någonstans i vårt arbete som gör att det blir lite mer än om det hade varit ett kommunalt drivet härberge, tror jag. Och där det finns en förväntan på att vi gör det här lite mer och lite mer personligt, lite mer relationellt. Och det vill ni göra, men förväntan kan vara problematisk. Ja, är det så? Det kan den vara. Ja. Och det här att man lovprisar våra insatser, det kan jag vara lite kluven till. För det innebär ju att någon annan inte har gjort det. Mm. Sen tänker jag också att, och det vet väl Peter och Roger mycket mer om, men jag upplever att vårat hela socialförsäkringssystem är väldigt fyrkantigt. Och jag tänker att svensken vill vara duktig, ordentlig och rättvis. Och tyvärr så drabbar det ofta
de socialt utsatta som har svårast att förklara sina behov och bekymmer. Och jag tänker att det är därför som de frivilliga behövs som stöd. Och vi vill ju vara en öppen plats för vem som helst. Och till oss kommer ju många som är fattiga, pensionärer och människor i livskris som behöver ha någonting att göra för att känna mening. Det handlar inte bara om hemlöshet och bostadslöshet. Och missbruk. Och där tänker jag att det skulle vara ganska, jag tror i alla fall i dagsläget, det skulle vara omöjligt för en kommun att driva den typen av öppen verksamhet. Mm. Peter? Jag tror också att det kan ligga en fara i detta med den typ av förväntan som du beskriver som finns på organisationen. Att man, visst, vi ger bidrag till er, men vi förväntar oss ett visst mått av idealitet i era insatser, för ni har ju en kristen tro i grunden och drivs av den och så. Och ni som då är anställda inom organisationen, ni riskerar ju att man också säger, ja, ni ska ha lägre lön än andra, för vi förväntar er oss mer av idealitet hos er. Alltså det gamla sjuksköterskekallet går igen. Och ni sträcker er längre och längre i era insatser och ert engagemang och ska härbärgera inom er människors utsatthet. Och det gör ju att vi ser ju rätt många exempel på utbrändhet hos personal som arbetar inom kyrkor, samfund och idéburna organisationer. Och någonstans tycker jag en flisa av tiden på den här seminariet ska också handla om att i professionaliteten ligger också att som arbetsgivare för organisationerna, som ledare för organisationerna, uppmärksamma den egna personalens väl och ve och möjligheter att utvecklas och att ha någorlunda bestämda arbetstider och så. Och hyggliga löner faktiskt för det jobb som man gör. Och då är jag tillbaka till detta att det är inte fel att lägga pengar i insamlingsbössorna, för de går in i det som är organisationernas möjlighet att utföra ett viktigt uppdrag. Och det kan kommunala bidrag klara inte av att finansiera det arbetet fullt ut. Roger, ett sista. Ja, jag vill också kommentera, för det du vittnar om är ju delvis någonting annat också faktiskt. Att, det vill säga att nedskärningarna i den offentliga sektorn har skapat en situation där det offentliga inte längre har någonting att erbjuda. Utan man bara hänvisar till, som du säger, ja, har ni någonting att göra gratis så är det jättebussigt. Och där, det är lite som du började då citera mig. Mm. Så att jag, om jag får knyta ihop till det, jag upplever att vi har haft en samhällsutveckling där udden har varit riktad neråt i det offentliga, i det politiska debattklimatet. Mm. Och det har skapat ett annat samhälle och den typen av problematik som du pratar om. Vi har osthyvlat i min stad i ett stort antal år på de sociala verksamheterna. Och det ger effekter och det drabbar utsatta människor. Det går inte att komma ifrån. Till slut är man nere på själva ostbrickan så att säga. Ja, precis. Ja. Karvar ordet. Jag ska bara säga så här att inte nog med att de förväntas jobba, vara idealistiska och lägga lite mer. Dessutom förväntas en del av dem sjunga en låt. Och det ska Magnus alldeles strax göra. Men innan dess får han sista ordet. Jag vill bara komplettera Magnus när han berättar om vilka gäster vi har. En stor grupp som kommer är ju faktiskt alla människor som är väldigt ensamma. Många isolerar sig och drar sig undan, men det finns många som är väldigt, väldigt, väldigt ensamma som inte tillhör någon social grupp alls egentligen. Och det är också en stor grupp människor som kommer till oss och behöver vår gemenskap. Nu applikerar vi igen. Ska vi stå kvar? Ska ni få upp? Om det inte känns bra. Det beror på vad han tänker på. Allting är möjligt om vi vill. Även det minsta räcker till för att göra denna platsen lite ljusare, för att göra denna världen lite mjukare. Allting är möjligt om vi vill. Lite till.
föddes olika, fick olika liv. När vi närmar oss avtar avstånd. Men det är den stora utmaningen att våga möta en annan som den är. Allting är möjligt om vi vill lite till. Lider ibland brist. Tillsammans starkare än att ensam stå. Vi kan göra varandra lite starkare. Vi kan dela det vi fått till den som saknar något. Allting är möjligt om vi vill lite till. Kom in, var med. Ställ dig inte utanför. Du kan hjälpa mig våga ta de steg jag vill ta. Jag hoppas få lyfta dig om du någon gång faller. Vi kan göra denna platsen lite ljusare. Vi kan göra denna världen lite mjukare. Vi kan göra varandra lite starkare. Vi kan göra varandra lite vackrare. Allting är möjligt om vi vill lite till. Allting är möjligt om vi vill lite. Ekumeniakyrkan och hela människan vill säga ett hjärtligt tack till er som har medverkat i det här samtalet och så. Och vi vill också tänka långsiktigt. Därför att det här kan ni använda när ni ska gå ut i vintermörkret. Stoppa det här i vanten, knäck den här lilla metallbrickan och så får ni ett värmehjärta som värmer upp själ och hjärta och kropp. Varmt tack till er och vi önskar er en fortsatt trevlig sommar. Tack för det ni har bidragit till.